Vi träffas ute på parapeten i Helsingborg där spåren av de meterhöga vågorna som slog över här i söndags finns kvar. Och Vidar Nervelo som lett kommunens arbete inför stundande klimatutmaningar menar att det här bara är en försmak på vad som komma skall. Absolut, absolut. Stiger havet successivt 3 decimeter till 2050 och 1 meter till 2100 så kommer detta oftare. Han berättar att Skånes kuster är mest utsatta i Sverige när det gäller att havet stiger och äter sig inåt landet. Vilket gör oss extra sårbara såna här extrema väderdagar. Och han nämner Skäldeviken och Rås som exempel. Hur allvarligt ser du på framtiden? Ja, men det är mycket allvarligt. Sjöfallen som sagt, de finns redan runt om här och kan komma när som helst och var som helst. Och de blir större och de kommer oftare. Och sen när det gäller havsnivån så har vi en mycket stor utmaning framför oss. Och med den bakgrunden och med bilderna av förödelsen på Norra hamnen i Helsingborg i färskt minne kan man undra hur smart det egentligen är att bygga H+-området så vattennära. Nu har vi möjlighet att bygga in skydd och robusta åtgärder, till exempel höja marken, förstärka kajer på olika sätt, höja upp de murar, barriärer och ta hand om dagvattnet på ett nytt sätt. Det låter dyrt, varför inte bygga till längre inåt landet? Jo, det är klart att det är ju mest robust att göra det, men nu har vi en väldigt omfattande bebyggelse redan, så att den måste vi skydda i vilket fall som helst.